ungdomen tränar där översätta till danska. Okej? Okay? Alltså det pingis är det väldigt komplicerad sport. Väldigt mycket. De precis som en pizza. En pizza. Massa bit ska pizza i. Massa ska fungera. Förstår? Ni förstår va? Alla detaljer är en fotarbeta, förhand, backhand, flip, kontrretur, servretur och timing, våga och variera och taktik. Det alla ska få det är så mycket grejer jag ska säga på. Men idag vi bara säga frisock. Frisock ska vi bara säga idag. Det första jag har varit med 3 dagar nu. Alltså det är första, jag tycker ni är vissa jättebra spelare, roligt, glädjefulla och powerfulla. Ni har jättebra potential ska ge, alltså som ska ge. Ni är stark, snabbt, eller hur? Och bra riktning, vissa är jättebra. När jag vill veta att ni ska bättre få bättre fortarbeta. Det finns mycket fortarbeta. Ska ni lära upp, ska ni lära er. Förstå? Typ, när man, typ, från början grundspel, från backhand till forehand. Jag ser massa, det är fel balans, fel röra sig. Förstå? Det ska, typ, jag är högerhänder, alltså typ från vänster till höger. Ska jag vara, vad ska man? Ska först vänster, sen till höger. Och till, för höger till vänster måste. Förstå? Det här också finns typ Falkenberg. Det här korsbenen. Det säger vissa jättebra, vissa kan inte så bra. Eller hur? Det är väldigt viktigt. Det här tungpunkt flyttas från höger till vänster, höger till vänster. Men balans ligger i mitten. Förstå? Alltså många som kommer att ramla där och där. Det ska ni absolut inte så undervika det. Förstå? Nu vi pratar om korsbenen. Backhand, forehand. Sen, om bollen kommer jättestor, då ni måste ha lite flytta. Sen, kors. Fattar du? Backhand, forehand. Det vissa kan inte riktigt. Så ni måste ha korsbenen. För ni er framtid är väldigt viktigt. Ingen någon spelare efter det så kan så här. Nej, nobody. Eller hur? Också det är väldigt, väldigt viktigt. Kort servretur det här. Där. Och där. Och smart flyttning. Typ där, Milla. Och där, Milla. Där, vissa flip. Kan man vissa bra spelare. Kan man kort flip också. Det ska ni kanna också, kunna det också. Och så ska man smart flytta och väldigt viktigt för er. Också, det är huvudsak. Ni ska kika på en spetning. Har ni förstå? Det är först och viktigt. Ni alla ska lära tungpunktflyttning. Var kraft kommer från? Från högerbenen. Och till vänster. Där ska man jobba. Vänster, höger. Men balansen måste vara mitten. Ska inte vissa titta på spelare så. Eller så här, ingen balans. Balansen måste vara mitten. Och de två tungpunkt måste skiftas. Förstå? Fram tillbaka. Bäcken. Fram tillbaka. Det måste skiftas. Förstå? Ja, det är väldigt viktigt. Ni måste kunna det. Annars blir det svårt att få nästa steg, tycker jag. Så efter det, vi i Kina vi kallar benen fotarbete är pappa. Kropp, överkropp, media där är mamma, där känslor är mamma. Pappa, mamma måste jobba ihop. Annars blir ingen familj. Utan mamma, pappa blir ingen bra familj, eller så det. Tänk om pappa är hemma. Inga pengar, ingen ekonomi, bara mamma. Vissa jättebra mamma.
Dålig pappa. Vi sa jättebra. Springer hela tiden. Men känslan är inte bra. Så ni måste pyssla ihop. Förstå? Plus ihop. Större tur. Det är mamma. Ja, då är det. Så, och så också vill lära lite mamma också. Nu pratar vi mamma. Nu vi, efter pratar fotarbetet, pratar mamma. Vissa spelare, alltså från början slog väldigt hårt. En, två, tre. Så är det jävla hårt. Det ska vi nästa underviktigt. Vi ska slå in många gånger vid bordet. Kanske efter 10 gånger. Sen bara pam, pam, pam. Nej, jag vill inte träna. Nej, jag vill inte. Alltså tränar vi ofta efter 10 bara, 20 bara, sen bara lite power till. Kanske måste kanske bara 20%, kanske bara in. Sen efter 30%, 70%, sen 100. Förstå? Ni måste bolla in väldigt många gånger så tända upp känsla. Också förhand, backhand, förhand, det här vixla. Ni ska, det är väldigt viktigt för er. Och sen kommer det här underskurv, sidoöverslurv, kortretur och surretur. Det ska ni kunna också bra. Måste kunna. Sen det kommer till att pyssla in massa bitar som pyssla in där. Och så sen vi pratar pappa och mamma. Sen det tredje, taktik. Man måste ha bra taktik till olika spelare. Bra tänkelse. Och läsa motståndarna, tänke och få deras tempo följa efter mig. Vi ska motståndarna spela mitt tempo. Som jag är pälskad, jag vill spela snabbt här som möjligt. Och försöker göra deras tempo då till mig. Förstå? Det är väldigt viktigt. Spela sitt tempo, okej? Annars, om du följer efter hans, då kommer han ta power, ta max fullt. Förstå? Det är taktik. Och så kan tänka så långa server, kortserver och blanda, sida över, sida under, fillserve och lite backhandserve ibland. Det är taktik. Och förstå vad man gör även. Mitten, vilken placering ska passera det här bara? Nej, spela bra. Bara en tänka i huvudet. Vad ska nästa bara göra? Vad ska nästa bara tänka? Vad ska bara nästa till? Vilken placering ska jag ligga? Förstå? Det efterkänner kan man flytta. Ja, det är bara det. Så ni tar med dem. Tänka. Så. Ta tillbaka till klubben. Sen vi kan prata lite detaljer sen.